Fredriks stora sorg, Marys stöd efter dödsfallet i familjen. För 6 år sedan gick prins Henrik bort och än idag sörjs han av danska kungafamiljen. För 6 år sedan lämnade prins Henrik jordelivet. Sista tiden präglades av sjukdomar och när han somnade in på Fredriksborgs slott den 13 februari gjorde han det omgiven av vänner och familj. Förra veckan visade drottning Margrethe sin uppskattning genom att besöka den franska skolan i Köpenhamn. Prins Henrik stod i fokus, då Margrethe skulle avteka en byst i brons. Att det blev just den franska skolan i Köpenhamn var ingen slump. Skolan är nämligen döpt efter prins Henrik och heter Prins Henriks skole, vilket såklart gjorde besöket lite extra vemodigt och värdefullt. Margrethes sorg. När Henrik gick bort för 6 år sedan, var det en dansk kungafamilj i stor sorg. Margrethe stod väldigt nära sin make, något hon berättat om i boken Drottning Margrethe från 2019. Vi var väldigt, väldigt glada i varandra. Det var verkligen en stormande förälskelse från bägge sidor, sa hon. Fredriks sorg. Även kung Fredrik var tvungen att genomgå en sorgeprocess. När Henrik låg på sin dödsbädd befann han sig på Os i Sydkorea och fick kasta sig på ett plan hem för att kunna vara med när hans far drog sina sista andetag. Jag räknade med att komma hem i tid, och det gjorde jag. Min käre far höll ut i 5 dagar. Det var självklart skönt att få möjligheten att komma tillbaka till honom och få se hans kapitel avslutas, så att säga, sa Fredrik i radioprogrammet Maskinen och sa att han bara hade goda minnen av sin far. Det hade dock sina utmaningar att sörja offentligt. Under tiden var självklart drottning Mary ett stort stöd när danska kungafamiljen började förbereda sig för ett liv utan Henrik. Jag brukar säga att så fort en person slutar att andas startar eftermälet, eller det som på engelska heter the legacy. Och det bör vara något som man minns med ett leende på läpparna.